Vi har tränat en AI att köra en pendelamskotare i riktigt svår skogsterräng genom att öva på en mängd olika situationer i simulerad miljö skapat från laserskannat terrängdata. Det gick förvånansvärt bra. Nu förbereder vi test på den fysiska maskinen, XT28. Mer om detta på programkonferensen den 18 maj. Vi ses då.